everyone. Close your eyes. Werewolves. Wake up and look for other werewolves. If there is only one werewolf, you may look at a card from the center. Werewolves. Close your eyes. Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag blir det en lite speciell video för jag sitter här med min pappa, min turnéledare Alex och min lillebror Alex och min kusin Elin. Och vi ska spela ett spel idag och jag har inte spelat in någon video där jag gjort det innan. Men ja, vi har upptäckt ett nytt spel som heter One Night Ultimate Werewolf. Och det var faktiskt jättekul, det är lite krångligt men det är jättekul. Så vi tänker att vi ska spela idag här på YouTube. Och jag har också köpt en ny kamera så jag kommer försöka filma lite med den. Ja, jag ska filma lite med den och den är jättebra tror jag. Jag vet inte för att testa den men ja, den känns bra i alla fall. Ja, men vi ska i alla fall spela nu och vi har alla korten här som ni ser. Du kan filma er, bra. Och och det här spelet använder man då en app, så är det en röst som pratar och berättar vad man ska göra typ. Och vi har valt de här korten, som ni ser här, jag visar ju dem förut. Och det finns massor andra kort, men eftersom vi är fem spelare så har vi valt fem kort och sen ska man lägga till tre kort. Och ja, det handlar om att det här laget med varulvarna och minionerna, de ska försöka vinna och få folk att inte tro att de är varulvar typ. Och människorna ska få, eller försöka ta reda på vilka som är varulvar. Det är typ där det går ut på. Så att ja, nu vet ni typ vad det handlar om. Och ja, jag tycker vi sätter igång och delar ut korten. Okej, nu har alla fått varsitt kort och vi har lagt upp dem så här och vi har visat er vilka kort vi är. Men ja, nu sätter vi igång rösten. 1, 2, 3. Jag hade inget ljud. Ska du säga att alla ska blunda, det kanske rösten säger. Okej, nu kör vi. Everyone, close your eyes. Werewolves. Wake up and look for other werewolves. If there is only one werewolf, you may look at a card from the center. Werewolves. Close your eyes. Minion, wake up. Werewolves, stick out your thumb so the minion can see who you are. Werewolves, put your thumb away. Minion, close your eyes. Seer, wake up. You may look at another player's card or two of the center cards. Seer, close your eyes. Robber, wake up. You may exchange your card with another player's card, and then view your new card. Robber, close your eyes. Everyone, wake up. Man ska försöka, så här, människorna ska försöka säga, eller de ska berätta vem de är och så ska de försöka ta reda på vilka som är varul. Och varul ska försöka ljuga så att människorna inte vet att det är de som är varul. Och jag är Seer och jag kollade där och det var... Jag kommer inte ihåg vem det var, men jag kollade där i alla fall. Ja, och jag är Rob Rabbit på våra kort och då såg jag att det var Seer. För att jag fick upp Seer nu. Så jag är Robber nu? Ja, och jag är Seer. Vem är det? Jag vill vara Robber. Och bytte med Alex. Hon ljuger. Okay. Och jag, vad säger? Så att båda ni två ljuger sin hälsik i alla fall kan jag säga. Jag kollar på ditt kort. Och du var minion så ni tre är ju... Jag är hennes. Det står ju. Jag är din sångare. Man fick bara kolla på ett, annars kommer det två i mitten. Ja, jag kollar ju på hennes kort. Ja, om du sa att du kollade på mitt med, eller Alex med? Nej, det var Elin. Nej, jag kollade inte. Men du sa att du var Seer. Och jag vet att jag var Seer. Och så säger Alex att han har bytt kort på er för att han, och han säger att du var Seer. Jag kan säga John, för jag var en somjak och jag såg sist att jag var en somjak. Pappa och Elin ljuger. Ja. Elin. Nej. Allt var det är de här tre mot oss. Men vi kommer vinna. Ja. Vi måste ta... Vem ska vi ta? Elin. Alex. Elin. Alex. Vi tar Elin. Nej, vi kan inte ta Elin för de har bytt. Då tar vi John. Nej, vi måste ha Alex.
Du måste ta Alex. Alla på Telo. Alla måste ta Alex. Vänta. Ja, jag sa ju Elin. Nej. Ut med mig, då är hon fortfarande. Ja, det är därför vi ska ta Alex. Ta Elin. Vi tar Alex. Vi måste ta Alex. Ja. Men hon är ju oemlig. Pappa, ta Elin. Nej, ta Alex. Ta Elin. Ta Alex. Men är du dum i huvudet? Är du smart? Om hon har bytt på våra kort så har hon blivit werewolf. Och du är ju också goda, då kan du inte rösta på mig. Jag tror ni gör. Okej, nu kanske ni fattar här att vi, ja, nu har, alltså, det finns en massa olika som liksom förstör för att, alltså, för varulvarna typ. Och nu är Elin blivit varulv. Hon var inte varulv från början. Men det var för att hon var robber och de har bytt och grejer så här. Så att varulvarna vann, som ni såg. Vi fick ju mest röster på Alex som inte var varulv. Och därför vann ju vi. Medan de som var människor inte fick så röster på de som var människor. Jag fattar ingenting. Nu kör vi. Everyone, close your eyes. Werewolves, wake up and look for other werewolves. If there is only one werewolf, you may look at a card from the center. Werewolves, close your eyes. Masons, wake up and look for the other mason. Masons, close your eyes. Seer, wake up. You may look at another player's card, or two of the center cards. Seer, close your eyes. Troublemaker, wake up. You may exchange cards between two other players. And move your card around slightly. Everyone, wake up. Wake up. Jag kan börja. Ja, jag är Seer och jag kollar på Alex kort och han är Mason. Är någon mer som är Mason? Jag är inte Mason. Alex är Mason. Han ligger. Alex är Mason. Jag lovar. Vem är du då? Jag är insomniak. Och du var fortfarande insomniak. Han är werewolf. Jag kollar på Telo och han var werewolf. Vem har bytt? Ja. Nej. Nu röstar vi på Elin. Ni kan ta mig, med pappa är också. Nej. Pappa är också. När du var vaken, vakna pappa med då. Det kan du säga. Jag vet inget om. Jo, det får du säga, för du är inte den längre. Okej, jag hade werewolf. Ja, då är jag. Varför ska du rösta på mig då? Jag kastar dig under bussen. Du kan inte rösta på mig då. Va? Jag kastar dig under bussen. Ja, nu röstar vi. Hallå, rösta på inte på mig. Rösta inte på mig. Nej, det är Tio. Jag var igång. Pappa var med. Men hallå, det sjukaste var att jag var med sen. Ja, men jag kollade på ditt kort. Nej, ska aldrig mer vara i lag med. Vad dålig. Vi skulle samarbeta. Sen så fick jag mitt kort. Ja, men jag ser alla människorna. Men vet du, om man är ensam med sen ska man fortfarande försöka bli tagen. Nej. Hallå, terror. Om man är ensam med sen ska man fortfarande. Nej, det ska man inte göra något. Jaha, det är därför. Ja, det svettas. Vad gör hon? Yes! Terror över livan lite bara. Beredd? Nu kör vi. Everyone, close your eyes. Werewolves, wake up and look for other werewolves. If there is only one werewolf, you may look at a card from the center.
sleep. Close your eyes. Seer, wake up. You may the player's card or two of the center cards. Oj, vad diskret. Close your eyes. Robber, wake up. You may exchange your card with another player's card and then view your new card. Robber, close your eyes. Troublemaker, wake up. You may exchange cards between two other players. Troublemaker, close your eyes. Drunk, wake up and exchange your card with a card from the center. Drunk, close your eyes. Insomniac, wake up and look at your card. Insomniac, close your eyes. Everyone, keep your eyes closed and reach out and move your card around slightly. Everyone, wake up. Okej, okay, jag vet, jag kan säga, börja säga. Någon här är Robber och bytte med mig, för när jag var insomniak när jag kollade i slutet var jag Robber. Hur kan du vara insomniak när jag är insomniak? Alex ljuger, för jag vet att Theo var insomniak. Och jag bytte för jag var Robber, för jag är insomniak ju. Jag var troublemaker och bytte mellan Alex och John. Ja. Om det var ditt kort som låg här precis. Okej, pappa. Vänta. Vad så? Hon var troublemaker. Och bytte på våra. Ja, då är du här. Nej, välj inte pappa. För jag var tränare från början. Så ta inte pappa. Lova. Jag lovar. Mm. Om du bytte, jag skulle ju sagt att jag var werewolf, för då skulle vi ta honom. För att jag var alla werewolves ska inte ligga i mitten. Nej, men jag är ju tänder. Jag har tänder från början, då är han tänder. Då ligger båda werewolvesen i mitten. Nej, men så är det någon som ljuger. Rösta inte på pappa. Inte jag. Rösta inte på pappa. Rösta inte på pappa. Rösta inte. Ja, jag faktiskt säger att jag kommer. Eller, hon kanske ljuger. Nej, jag lovar. Jag tror det är ingen. Hej då allihopa, hoppas ni tyckte det var kul. Och ja, och vill ni se oss köra, testa det här någon annan gång eller något annat sånt här spel, så får ni jättegärna likea den här videon och prenumerera. Så hörs vi nästa video, hej då. Hej då.